Hej och välkommen till mitt badrum och där ska vi inte göra vilken video som helst. Så ska vi köra lite så här hur jag fixar mitt ansikte. Alltså hur jag tvättade morgon och kväll. För att det är typ ischias samma rutin varje kväll. Vem behöver olika rutiner för olika tider på dygnet. Och jag tänkte så här lite grann hur jag gör för att få min fina hy. Eller fina men de ser dödligt rött ut. Men alltså hur jag gör i alla fall för att det ska finnas så fint ut och så bra ut som möjligt. Och steg nummer ett är alltid nummer ett. Och det att du måste tvätta dina händer. Var jättenoga med det. Så det kommer vara det första steget vi gör. Och anledningen till varför vi tvättar våra händer är för att det ska inte bli för... Alltså våra händer får inte bli smutsiga för då blir det massor med bakterier och det blir onödigt och det blir inte så jätte nice. Så det vi måste göra är att tvätta våra händer så att allting försvinner. Så att vi får rena fräscha händer och inga bakterier i ansiktet. Som gror sig på kroppen så kommer akne, finnar och allt sådär dåligt vill ha. Steg nummer två. Det kommer fall vara att ta på sig diadem så du får inga onödiga produkter på håret. För det känns också lite så här. Vem vill det? Sedan så kommer vi till steg nummer 3. Och då får man göra som man vill, hur man vill. Jag har ett sån här foriummaskin som jag som vibrerar eller som pulserar som de säger. Och sedan så har jag den här just nu från Yves Rocher. Men eftersom att jag använder den här kommer jag skölja upp den här. Och sen klicka lite. Klick och sen... Och sedan när man gjort det här så måste man bara skölja ansiktet igen så att allt det här försvinner. Och det som är positivt om man använder någon sån här rengöringsmaskin är att du inte bara polerar på ytan med händerna utan du verkligen tänkt dig att du borde ha dammsugat, moppat, skurat och polerat ditt golv och inte bara moppat. Och då förstår ju alla att det blir lite renare, lite fräschare, lite mer nice. Samt att det här ska ge några så här elektriska impulser, shit grejer till din hus och att den blir mer stram och mer ungdomlig så det inte ser ut som en gammal sack i sagosäck när du är typ 10. Så jag sköljer mig bara av den här. Sedan vill jag bara inte lika grann, det är jätteviktigt att ni dabba inte river för då kommer ni riva upp hudflagor och det huden kommer typ hata er så dabba. Speciellt om ni gör som mig torr hy för då kommer verkligen annars hyn kommer börja flagna så och det kommer ni inte vilja för då kommer ni se ut som saggosäckar. Men man vill inte se ut som saggosäckar. Efter man har kört det så tar du din toner, ditt ansiktsvatten eller ditt såhär miserabvatten. Eftersom att det tar inte bara, och sen så tar man lite såhär. Min böt är slut så det blir lite dålig. Och det är inte bara för att man ska pränga på massor med olika produkter utan just när man använder micellärt vatten eller ansiktsvatten eller toner så tar det även bort lite extra. Det kan ni se till exempel när ni tar bort makeup och så. Det kommer alltid komma med lite extra när man tar det här. Samt att det innehåller någonting som jag inte riktigt vet vad det är. Men det innehåller någonting som kommer återställa hyns HB-balans. Jag tror det heter HB-balans. Och det är jätteviktigt att den är normal för det kommer alltid rubbas när man använder ansiktsvättar. Och har man en dålig HB-balans så kommer hyn hata dig. Och sedan när du använder ditt ansiktsvatten eller micellärt vatten eller toner man använder så brukar jag använda den här. Och det ska vara som en liten extra primer innan primer som jag kommer använda i nästa steg. Och den är till för att smörja in ansiktet och kroppen så här. Och den innehåller någon ört eller någon växt som det var. Och den här växten fanns bara på någon ö. Och den ön har världens längsta medellivslängd bland alla deras befolkning. Och då så tror man att det finns ett samband mellan den här örten och att man lever mycket längre med ett hälsosamt liv. Och därefter så får man använda lite vad man vill. Jag använder ju hela Benjamin's Media-serien grejen. Och jag har just bara serumet som är anti-aging. Jag känner att lite kan man köra för att de brukar säga så här: okej Fredrik, om du är 40 och då vi börjar förebygga rynkor. Tror du verkligen att det kommer ge någon effekt? Nej! Så att jag har lite grann nu bara det här för att för att förebygga lite rynkor för att resten måste jag ha för torr hy eftersom att jag har torr hy. Och anledningen till varför man ser den förutom det här till exempel bra effekt att det är fukt, antirödhet, antirynkor, antibläs, antiutslag, allt möjligt så gör det även din hy lite mer våt. Och jag brukar ge det här tipset och exemplet till folk. Tänk dig en disktrasa. Tar du en torr, sliten disktrasa och försöker få upp saker. Ja, det går ju okej. Men blöter upp disktrasan och du kör över dina brödsmulor så kommer det bara... Det är likadant som din hy gör. Tar du toner, tar du serum, tar du saker så kommer ansiktskrämen och alla krämer verkligen så här bara...
in djupare i dig och då kommer det bli ett mycket, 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 mycket bättre resultat. Steg nummer någonting. Då kommer jag ta ut en ögonkräm som också är från Bare Mineral-serien. Jag tycker den är jättebra, samt att vi hade en jättebra föreläsare på Lyk om dem. Och det här är en liten ögonkräm och det kör man under ögonen och lite över och lite så här runt och bara se till att under ögonen får det extra mycket kärlek, eftersom att just under ögonen, läppar och näsan så är tung hyn mycket, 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 mycket tunnare och känsligare. Mitt näst sista steg är att ta en ansiktskräm som ska ge fukt, och det här kommer jag tänka efter. Ni kan alltid använda fukt. Även om ni har mycket finnar så ska ni inte torka ut hyn. Ni ska absolut aldrig torka ut hyn. Ni ska även ge, alltså ni behöver inte ge supermycket fukt. Men det är skillnad på att ge ut fukt och att ge på fett. Till exempel vissa, så till exempel många olika fukter är mer utbytta på oljefukt. Medan vissa andra fukter är mer baserade på vatten och andra grejer. Så tänk lite efter vad ni själva kommer behöva. Så kan ni alltid ta lite fukt. För som man brukar säga, man kan aldrig ta för mycket fukt. Men det kan bli för fett. Och sen som sista del som jag tar i. Så har jag en ansiktsolja här som är från Smashbox. Så trycker man bara ner den, plupp. Tar upp den. Och sen så tar man mycket man vill. Men jag brukar tänka att 3 pluppar räcker. För att annars så tycker man blir för oljig. Men det här tar jag bara på kvällen. Alltså jag tar det bara nästan endast på kvällen. Eftersom att annars så tycker man blir för oljig under dagen. Och så låter jag sjunka in då under natten. Så att man får lite så här typ en liten natt treatment. Men det här var typ allting. Så här gör jag varje morgon och kväll. Förutom att varje onsdag och söndag så har jag en liten peeling. Så kör jag ju inte min olja nu på kvällarna. Nej, på morgonarna. Men nu är det ikväll, så nu känner jag att nu gör jag det. Och så hoppas jag att ni lär till någonting. Alltså glöm, man kan aldrig återfukta för mycket. Torka inte ut hyn ifall ni har finnar. Och lägg er i en prisklass ni själva känner det värt. Vill ni ha en hel hudvårdsserie från L'Oreal, där ni har ansiktsvatten, nu hudkräm, ögonkräm och allt, och ni känner att det passar bra, men köp på det. Vill ni köpa till dyrare, köp på det. Ni själva får köra vad ni vill och tycker är bra för er budget. Det är ni som bestämmer över era egna pengar. Så får ni ha det så bra.